God morgon på er och välkomna till en vlogg. Idag är det 15 september jag filmar. Klockan är 10:11. Och ja, idag ska vi verkligen bara kötta på gällande flytten. Tanken är att vi ska upp och äta frukost och så här, och sen ska vi åka iväg och köpa sånt här inslagspapper, vad ska jag säga. Så att man kan liksom packa ner och se om jag prylar och saker och sånt så de inte går sönder och så. Det finns väl på, vad sa din mamma, ÖB? Rusta? Eller båda? Båda. Okej. Och sen ska vi förbi Mio och kolla på en matta. För att, alltså jag hade liksom bestämt vilken matta jag skulle ha i vardagsrummet sen way way back. Sen så igår kväll då när jag går in och skulle beställa den. Ja, då var den ju slut. Så jag antar att den alltså är alltså utgående produkt. Så jag tror inte att den kommer komma tillbaka. Så det suger. Så då hade jag en liten kris igår och höll på att leta runt efter en soffa. Nej, efter en matta menar jag. Jag såg att Mio har en, men jag är skeptisk ifall den kanske har för mycket svart på. Så därför ska vi åka och kolla. Ska vi beställa någon så, beställa matbord? Och så, nu när vi väl är där. Ja. Ja. Om ni vill. Ja, för... ni har ju sett också den lilla krisen i en tidigare vlogg. Jag visste ju inte vilket av två bord jag vill ha. Ett bord fanns sedan tidigare. Och ett bord är liksom ett nytt bord för den här hösten typ. Så att det hade inte kommit in när jag var där. Men jag har kommit fram till att jag inte vill ha det bordet. Så att nu finns ju det jag vill ha. Så då blir det lika bra att beställa. Ja. Så det ska vi göra. Sen... vi är fem, så ska Karls pappa komma för vi ska ta ner den här stora spegeln vi har på vägen och spackla där, tanken. Och samtidigt då så ska vi ta med ett lass till vårt förråd. Så att vi får se lite hur mycket vi hinner tömma, men tanken är att jag ska ha tömt hela byrån här. Sen vad var det mer vi snackade om? Vitrinskåpet. Var det något mer? Vi hade ju kunnat ta de vita hjortsarna om vi vill. Ja, du får tömma dem då. Men just det var det vi skulle åka och köpa. Sådana här stora påsar på typ Big Max. Mm. Det gör vi. För då kan jag bara förflytta ner alla de grejerna i de påsarna. Det är inga problem. Så att vi har mycket att göra. För nu är det ändå... Hur lång tid är det kvar tills vi flyttar? Två helger tills vi ska vara ute härifrån i alla fall. Ja. Sen så är det en vecka där som är konstig. Ja. Där vi inte har någonstans att bo och så. Helt enkelt. Och ni ska givetvis få hänga på. Och nu har jag satt ut en annan inställning på kameran. Så jag får se, jag har aldrig använt den här inställningen tidigare. Men jag såg att i min IKEA-vlogg så hade jag haft någon weird inställning. Det är det som är dumt med den här kameran. Att den råkar liksom dra över till en annan inställning. Den är liksom inte låst. Så som typ min systemkamera. Men ja. Let's get up. And... start the day. Hej då, Alfons. Oj, han får inte gå ut. Stanna där, Alfons. Akta svansen. Jag klämmer inte av den, det är tråkigt. Vi hittade vårt papper i alla fall. Mm. Det är bra. Alltså det är sjukt varmt idag. Jag vet inte vad som hände, men det var så himla dåligt väder, men nu kände solen för att komma tillbaka. Vi har köpt glass. Vad var priset? Så bra. Undrar vad pigelinen kostade då? Typ 5 spänn. Vad kostade den? Och sen typ 10. Nej, ingen aning. Jag, i min tid så kostade den 6 kronor, men en fin del. Ja, men i alla fall, vi har hittat vårt sånt inslagspapper, så det är bra. Nu ska vi ju till någon typ av Big Max. Vet du ifall det finns något? Eller är det Jem och Fix som man ska till? Nej. Mm. Ska vi åka till Jem och Fix eller finns det något annat? Vad ska vi göra? Köp sådana stora påsar. Men det är du som bor här. Det är ju jag med. Förresten har jag bott här i ett år nu. Sjukt. Vi var precis inne på Jem & Fix, men de hade inga sådana påsar vi var ute eller efter. Hittade dock vanliga svarta sopsäckar. Men nu ska vi se. Så.
Så vi åker, köp, alltså det är så starkt ljus. Så vi åker till Mio nu. Bockar av det på listan. Sen så hade de ju tydligen. Eller ja, det fanns tydligen ett Byggmax. Jag frågade dig det. Nej, jag sa aldrig att vi inte hade det. Men du sa ju, vi ju. Men det hade ni. Nej, men du frågade inte. Du frågade om de hade såna kassar. Du vet inte jag om de har. Nej, jag frågade om Byggmax. Nej, du frågade om de hade kassar. Så är det, vet jag inte. Vi får se materialet sen. Där har vi the answer for this question. Ska vi åka till MFX eller finns det något annat? Vad ska vi göra? Köp såna stora påsar. Men det är du som bor här. Det är ju jag med. Vi är nu vid mattorna på Mio. Ska försöka hitta den. Är den här kanske under, tror jag. Hitta den mattan som jag ville titta på. De skulle ju ha tre innan, stod det ju. Men vad är det här för något? Där är den. Nej, det är inte den. Ja, det är den här. Där är den ju. Den här. Oj, nu är jag jätteöverexponerad. Ja, det är denna. Vad tycker du om den? Den var fluffig. Ja. Det känns som det var Alfons man sitter på. Ja. Men för den här tänkte jag då till vardagsrummet. Jag tycker det ser faktiskt bättre ut än vad jag gjorde på hemsidan. För jag trodde att de här strecken var så mycket bredare. Mm. Att det blev för mycket. Men det här blev faktiskt jättebra. Ja. Eller vad tror du? Ja, fast de är ju för lite. Men. Ja, men vi får, de har ju andra storlekar. Här är mattan. Som vi ska ha, fast i en annan färg i detta. Vilken färg ska vi ha då? På matta eller? Ja. De verkar inte ha den här. Men en ljus beige typ. Och sen det här bordet blir det. Har jag bestämt mig för nu? Det här bordet med vilka stolar? De här fast i beige. Det här är ju typ den, fast den är högre. Mm. Men det är ju... Där, den färgen. This color. Pretty, pretty. Yeah. Är de billigare nu eller? Finns även i vit. Ja, men du får det här. Ja. Och sen andra färger. Det är väl det här du ska ha fast i andra färger. I stora andra färger. Ja, precis. Ja, så det kommer att kosta. Vi var inne på Mio lite längre än tänkt. Så klockan har redan hunnit bli 1. Så vi har lite stressigt nu. Och vi, stressigt? Ja, vi måste ju hinna packa och fixa innan din pappa kommer. Det löser vi. Bra med entusiasm dock. Du får guida mig fortfarande vart jag ska åka. Okay. Men vi har som sagt varit på Mio nu. Jag börjar verkligen ge upp på de här himla mattorna till vardagsrummet. För att de är slut och allt sånt här. Och den mattan då som jag tänkte nu att jag kunde ta. Från Mio istället för Ellos. Verkar vara typ en månads väntetid på. Och då tänker jag, aha, okej. Okay. Ja, så att då har vi skitit i det nu. Vart ska jag? Rakt fram. Så får jag se om jag hittar någon annan matta. Eller jag får hitta 17 eller talet just nu. Jag pallar inte bry mig om vardagsrumsmatta just nu. Men det positiva i alla fall. Det är att köksavdelningen är klar nu i alla fall. Vi har beställt bordstolar. Och sen så har vi beställt mattan som ska vara under. Helt enkelt. Så det är klart nu i alla fall. Vi har hittat påsarna. Man kanske ni känner igen från när jag flyttade till Karlskrona. Nu måste vi tänka. Så kläder. Det tar vi stort säkert till. Det tar vi stort säkert till. Så de här behöver jag till hutsarna. Mm. Så jag behöver kanske 2. Ska vi ta 5 bara för att. För säkerhets skull. För jag tänker. Det ska den. Ja, ja. Men vi har den hemma också. Nej, för de är den använda. Jaha. Jävla mörkt det här inne. Ah, ja. Nu är det dags. Jag ska tömma. Den här byrån, vi har även fått i oss lite lunch nu så det är skönt att få lite energi. Ja, vi ska helt enkelt förflytta lite möbler idag. Just för att Karls pappa kommer, han har ett släp. Så det är lika bra. Så bland annat de större grejerna. Eftersom att vi behöver 2 starka män, för jag kan inte tillföra någonting till det här flyttet. Så att jag ska nu tömma den här byrån. Jag har här en kasse med... massa kläder som jag redan rensat ut. Och jag ska få flytta dem först till svarta säckar. För att den här påsen är väldigt check att ha. Jag vet att många är väldigt intresserade av mina gamla kläder. Och jag har inte helt liksom kommit fram till hur jag ska göra med mina kläder. Alltså just nu känner jag bara att jag vill rensa ut det gamla.
Sen får jag se om jag helt enkelt sparar de här kassarna på vindorna, att jag kanske kan få ihop någonting lite längre fram. Jag känner inte att jag kan både flytta och liksom sälja massa kläder nu, om ni förstår. Så ni får ha lite patience, så får jag fundera ut det bästa lösningen. Men liksom alla de här kläder som jag typ rensar ut, det är ju sånt som är för smått för mig nu. Det är så mörkt, jag ber om ursäkt, det är dåligt ljus här inne i hela lägenheten. Så att jag skulle säga att allt är väldigt fin kvalitet fortfarande, men det är bara det att jag får inte på mig det, helt enkelt. Så ärligt talat, den här lådan har jag typ kjolar och shorts, och alltså i stort sett allting är för smått. Det här blir ju liksom ingen svår match, om man säger så. Det är bara att ta ut det som går på och rensa ut det som inte går på. Byrån är tömd och nu ska vi ge oss på tv-bänken och tömma den helt enkelt. Där har vi massa typ PS4, vi har, vad heter spel det? Och... ja, spel och sådana saker. Är du redo? Ja. Här är till din gimbal. Här är mina AirPods! Varför ligger de där? Shit, vad sjukt! Jag så trodde att de var evigt försvunna. Hur har de hamnat här? Jag har ingen aning! Då slipper jag lägga 2000 på ett par nya. Ja, där hade jag tur. Ska jag lägga i den här också för att jag har lite mer elektronik att göra? Ja. Runt 4 nu och vi har varit så produktiva på de här timmarna. Hela vitrinskåpet är ju tomt nu, likaså den här tv-bänken. Vi har massa lådor och påsar och allting. Sen här är det ju lite kaos, fast ändå inte kaos. Här är massa kläder som ska, alltså jag ska inte ha kvar. Här är kläder och sånt som är ifrån den här byrån som nu är helt tom. Och sen har vi hållit på nu köket massa. Vart är de lådorna nu? Ja, de är där borta. Vi har tömt jättemycket här. Så alla glas och tallrikar är nedpackade. Ja, förutom de där då. Här har vi en typ loppis grej, låda. Ska du bli inslagen, Alfons? Ska vi slå in dig, Alfons? Så jag tänker nu att jag måste ta hand om, eller ta i tur med mina Alex 9 drawers. För att det hade underlättat om vi kan flytta dem idag. Men det är ju en process i sig. Verkligen. Jag måste ju rensa där och sånt. Åh, vad jobbigt. Så jobbigt. Jag måste dricka lite. Men det är bara att köta på. Kom igen, det är gott. Eftersom att Karls pappa kommer med släpet, så måste vi liksom paxa en parkeringsplats på vår gata. Så att han kan ställa sig där. Så att man lätt kan flytta ut grejer dit. Så man inte behöver gå så långt. Men det är inte så lätt för att ingen vill flytta sina bilar. Jag fattar inte, jobba med folk. Det är så märkligt. Ja, jag får helt enkelt ta och
börja sätta igång med Alex Nandros. Och här vid sängen, på min sida har jag massa grejer. Vi har 3 stycken påsar med Miss Lisabelle X Naked kläder. Reklam för det, om ni inte har köpt något därifrån så finns det fortfarande lite godbitar kvar. Det finns länkar i beskrivningen. Oh, det är ett projekt i sig alltså. Jag bara, oh, hur ska jag orka detta? Men det är bara så att jag, alltså jag, oh, vad är det här? Jag ska ta i alla fall en sån här stor gul påse. Och då är det så käckt, för då kan jag bara flytta ner insättningarna i den. Och sen får jag ta lite vanliga plastpåsar och lägga produkter i. Så att jag ändå har det någorlunda sorterat i den påsen. Men jag tycker att det är så skönt att vi har varit produktiva och kommit så långt. För att som sagt, vi har ju bara 2 helger kvar. Så ja, efter det så ska vi liksom ha tomt här. Och sen så är det ju en vecka där, den sista veckan i september, början av oktober, så får vi bo hos konstföräldrar då helt enkelt. För att på den måndagen så ska vi ju, jag tror att det är måndagen som vi ska besikta lägenheten och så, så att vi, ja, jag tror ni fattar. Även fall det är liksom väldigt jobbigt, väldigt mycket att göra, så ändå kul att det händer någonting. Det är liksom som en milstolpe i livet, att nu ska vi tillsammans flytta till vårt första hem som är tillsammans. Nu, vi bor ju tillsammans nu, men ni förstår vad jag menar, att det här var ju kaoslägenhet innan jag flyttade hit. Och det har varit trångt och sådär, men nu är det vårt första riktiga hem som vi väljer tillsammans. Vilket är så kul, jag blir typ lite bladig. Nej, men det är skönt, jag har bott här i ett år nu. Det är sjukt, det har gått fort. Nu kommer Kalis. Fick du platsen? Gött. En låda här som jag har typ så här kroppsprodukter och sånt här. Och om man säger så här, något har ju gått sönder och läckt. Alltså titta på det här. Alltså det ser ju ut som att det har exploderat någonting här i. Alltså jag vet inte vad det är som har exploderat. Jo. Ja. Jag vet inte vad jag ska göra med skiten. Jag får nästan sätta på mig plasthandskar och torka av. För vissa produkter är ju bra här. Så där, nu är alla lådor här i tömda. Och Karls pappa har kommit. De håller på att bära ner massa grejer nu. Så gött. Men ni kan ju ana. Jag är hur trött som helst. Alltså jag började grina förut för att jag är så trött. Nu börjar det bli tomt här. Byrån är borta. De har burit ner massa lådor. Och nu tog de precis och hämtade vitrinskåpet. Kör honom. Spännande. Jag måste ta och byta om och sätta på mig något, några byxor, träningsleggings eller något. Nu har jag ju shorts. Oj. För vi ska ju åka till förrådet om en liten stund. Vårt nya bord ska ju bäras ner också. Och sen ska vi spackla. Här. Sen åker vi något, tror jag. Klockan är. Oj, vad gör de här? Hon tar foton. Wow. Precis som det är, Lisa. Klockan är i alla fall nu 6:15 och vi har nu, eller ni har packat med möbler och sådana grejer i, vad heter det, släpvagnen? Ja. Kära. Och i min bil har vi nu lagt bordet, soffbordet. Och vi ska nu helt enkelt åka till förrådet och packa in allting. Alltså det är så dumt, för jag kan liksom inte göra någonting för att jag är så svag. Jag kunde knappt bära liksom stommen till bordet. Du kan packa. Som jag har gjort klar, ja. Ja. Mm. Det är korrekt. Någon inte gör det i alla fall. Mm. Jag har varit duktig idag. Faktiskt. Det är bara allt skit vi har lyft in också. Ut. I släpet. Ja. Det är säkert ta en halvtimme där bort långt. Mm. Vi får köpa något att äta sen. Jag tänker inte ställa mig och laga mat nu alltså. Mm. Jag tog med mig en klubba. För att jag behövde socker. Jag kände verkligen hur mitt blodsocker bara gick. Mm.
storm. Lonely, I am so lonely. Det här ska bli fullt nu. Typ. Så. Så. Den är full. Ta den då. Stomma. Va? Stomma heter den. Stomma. Den är jag vill med det. Klockan är 20:10. Nu ska vi se hur ljuset blir här. Ja, det blir förskräckligt. Klockan är 20:10. Jag har precis redigerat klart och publicerat min förra video. Jätteskönt att jag fixade klart det idag. Och att jag fick upp den. Men jag är så trött. Verkligen. Men vi har verkligen jobbat på så bra idag. Vi får vara stolta faktiskt. Över oss själva. Men nu ska jag gå på toa och sen ska vi kolla klart på Idol. Vi måste ju veta vilka som går vidare. Jag hoppas på Nadja och Maja. Hette hon Maja? Nej, Nova för 17 heter hon. Nova. Nu är klockan, nu ska vi se, 12 och vi ska gå och lägga oss. Det har varit en lång dag men en väldigt produktiv dag. Tusen tack för att ni tittade på den här videon. Ge den en tumme upp om ni tyckte om den. Glöm inte att prenumerera. Klicka på ringklockan så att ni inte missar när jag lägger upp en ny video. Och det är faktiskt så att många som kollar på mina videos prenumererar inte. Vilket, hallå, you have to, so do it. Men tusen tack för att ni tittade på den här videon. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång.